vid 10 meter under ytan i Indiska oceanen. Alldeles intill mig har jag en valhaj som har kommit upp mot ytan för att äta. Nej, den äter inte människor, men älskar plankton och småfisk. Valhajen, ja, det är världens största fisk. Som fullvuxen kan den vara 15 meter lång och väga 30 ton. Men fullvuxna valhajar blir allt ovanligare. Ofta dör de redan som unga av hajfensfiskare eller som fastnar i nät som är avsedda för helt andra fiskar. Det kallas bifångst och det är alldeles för vanligt. Och helt förödande. Efter att ha funnits i 60 miljoner år i våra hav står nu valhajen på listan över djur som riskerar att utrotas. Men som tur är går det fortfarande att vända den negativa utvecklingen. För att lyckas behöver vi alla hjälpas åt. WWF jobbar aktivt mot hajfensfisket och bidrar till att hållbara fiskemetoder används. Du kan också hjälpa till. Bli marinfadder.